Fysikens grunder, elektricitet. Idag kräver stora delar av vårt moderna samhälle elektricitet. Oavsett om det handlar om laddningskabeln till din mobil, lamporna i hallen eller projektorn i klassrummet så fungerar dessa med hjälp av elektricitet som är elektriska laddningar i rörelse. Med hjälp av tydliga animationer går vi bland annat igenom begrepp som spänning och ström och vad som krävs för att en ficklampa ska kunna lysa. Vi lär oss begrepp som ledare och isolator. Vi tar också reda på vad statisk elektricitet är för något och hur elektrisk ström både kan alstra värme och ljus.